Ja, mina föräldrar var ju missionärer och det innebar att jag växte upp i ett litet land i Afrika. Jag har två länder egentligen, Rwanda och Burundi. Jag gick på en skola i Bujumbura. En skola som var väldigt präglad kan man säga, kristna värderingar. Normen var väldigt tydligt att vara kristen. Det var ett stort inslag i den tillvaron på den skolan. När jag flyttade hem till Sverige, då började jag nian i Sverige. Och det var ganska chockartat faktiskt att plötsligt förstå att normen inte längre var att vara kristen. Utan att det istället var någonting som var udda och lite märkligt. På vilket sätt fick du personligen erfarenhet uppleva de här trakasserierna som man kan kalla det? Ja, det blev ju väldigt konkret. Alltså att man blev kallad både det ena och det andra som var då kopplat till frågan om kristen tro. Eller man förstod det. Och även fysiskt utsatt för olika saker. Det pågick under en tid och en jobbig tid för mig var det. Påverkade mig, det påverkade också mitt skolarbete naturligtvis. Vilket det gör med barn som är utsatta för mobbning. Det är ett psykiskt väldigt pressande och påfrestande. Kände du att du fick stöd, förståelse från vuxna i din närhet då? Nej, det kände jag inte liksom, utan det där pågick ju och det upphörde faktiskt efter ett tag och det berodde inte på de vuxna utan det berodde på en klasskamrat som bestämde sig för att det här kunde inte fortgå. Han ställde sig upp för mig och blev en sorts livvakt för mig och tog på sig den rollen vilket ledde till att det faktiskt upphörde. Hur har de här upplevelserna från barndomen påverkat dig som vuxen och det arbete som du har bedrivit för barn och barns rättigheter under många års tid? Jag har nog blivit mer och mer medveten om det, att ens upplevelser från barndomen faktiskt påverkar ens olika livsval. Jag har ju jobbat med frågor kring barns rättigheter och jag tror de upplevelser man har, dels naturligtvis från uppväxten i Afrika, men också de upplevelser jag hade sen av utsatthet har påverkat mig i att jobba med de här frågorna, stå upp för de här frågorna. Det är viktiga frågor, barn och unga blir påverkade. Det här är upplevelser som sitter kvar under väldigt lång tid och påverkar ens möjligheter att utvecklas som människa. Idag är det ju många barn runt om i Sverige som kommer från kristna eller religiösa familjer som går i skolan och som kanske blir utsatt för olika former av trakasserier. Har du något råd till föräldrar, till församlingar, till kyrkor, vad de ska göra för att underlätta situationen för barnen? Om jag först börjar ge ett råd till barn och unga så är det naturligtvis alltid, man skäms för det här, det är jobbigt att prata om, men det är viktigt att man på något sätt ändå talar om det här. Om man har förtroende för någon i skolan eller om man berättar för sina föräldrar att man på något sätt i varje fall får fram det här till skolan. Idag har skolan en väldigt tydlig skyldighet i det läget. Minsta signal på att man är utsatt ska leda till att skolan faktiskt tar tag i den situationen och omedelbart stoppa den situationen. När det gäller vuxna och när det gäller samfunden, hur man kan jobba med de här frågorna så tror jag att det är viktigt överhuvudtaget börja prata om det här, att våga prata om det här och prata med barn och unga om hur man har det, liksom att det blir en naturlig del att lyfta den här frågan. Där har man ett väldigt stort ansvar. Generellt i samhället så tycker jag att man har någon sorts acceptans för det här att lite skit får man faktiskt tåla i skolan. Men det är inte saker som vi kan acceptera. Vi accepterar inte, vi vuxna accepterar inte det här i våra arbetsmiljöer och man kan inte ha någon annan måttstock i skolan än vad man har i övrigt. Så att det hänger naturligtvis på att vi alla försöker ta tag i den här situationen. Då går den här situationen att förändra. Men jag tycker att alla har ett ansvar i det.